där vi egentligen ska spela spel. Och idag så spelar vi något spel. Det gör vi. Vi kör på Xbox One. Och dessa Disneyland Adventures. Ja, här står vi och vinkar som två idioter. Vi försökte att spela ihop. Vi har fått fram den andra karaktären. Men Niklas kan inte styra. Du kan vinka kan och du kan hoppa. Men när jag styr med spaken, då springer båda. Ja. Så vi kan inte få så att Niklas springer själv. Jag fick för mig att det här var med split screen. Men Disneyland Adventures. Disneyland Adventures. Och jag är Guile. Du är Guile från Street Fighter. Ja, exakt. Ja, för den här frisyren och de här byxorna. Jag borde faktiskt skaffa det där på riktigt. I det här spelet har de gjort en... De har gjort hela Disneyland i 3D. De har gjort modellerat. Det ser exakt ut så här faktiskt. Ja, men jättetrevligt. Jag har aldrig varit på Disneyland, så det är kul. De har gjort det lite större med vägarna och så här. Mm. Det är mindre här, men ja. Men jag har ju varit där ett par gånger. Jag tror att de har gjort en versionen som är just på i Hollywood. Ja. I Anaheim. Ja. Utanför Los Angeles. Jo, vet du, är det Anaheim? Alltså? Ja, Anaheim ligger där. Ja, nära BlizzCon. Mighty Ducks. Ja, precis. Ja. Ja, typ, när vi var på BlizzCon första gången jag och Kim så var det typ 10 minuter med buss därifrån. Ja, ja, ja. Jag bara, vi tvekade och bara drog dit. Nej, det är klart. Men vi har fått ett uppdrag av Musse. Vi ska träffa Kalle. Ja, ja, ja. Jag vet inte vart han är. Kan vi fråga? Kommunicera. Ja, ja. Hej, hej. Hej, Musse. Har du haft tillfälle att be Kalle om den här autografen? Det kan han prata sådär. Jag ska vinka. Okej. Okay, high five. Oj, oj, oj. High five, Musse. Jag ska vara livrädd för mössen att träffa honom på riktigt. Det ska vara autograf. Nej, vad kul. You like my autograph? Jaha. Så det, jag vet inte om man kan kalla det här för ett spel. Nej. Men man går runt och så pratar man med Disney-karaktärer på Disneyland. Ja. Ja. Och det är egentligen bara ren reklam för just Disney. Ja, det är klart. Jag blir jättesugen att åka dit. Ja, det blir ja, man ju. Jag ska köpa en biljett så fort vi är klara. Ja, perfekt. Ja, fan. Bara dit. Ja, bara dit. Du ska inte ta flygbiljett också. Nej, jag kör Disney. Ska jag visa på ställen som jag har varit, jag och Kim då? Ja, men gärna. Här borta har vi Tomorrowland. Här har det är Star Wars just nu och sen lite sånt då. Den var väl inte så bra Tomorrowland. Nej, den sög. Ja. Vad heter han? George Clooney. Ja. Jaha. Jag vet inte vilket tag. Ja. Här inne i alla fall. Här, ja. Här till vänster så har vi Blaster med Buzz Lightyear. Då sitter man i en astroblast heter det. Nej, här är Buzz. Här är ju Buzz. Så vi ta en autograf från honom också. Jag vet inte vad han är på med. Tim Allen. Ja, är han på riktigt? Det vore coolt. I am Buzz Lightyear. Welcome to Star Command, cadet. Det är lik i så fall. Ja, I see there are more of you. All are welcome. Men man sitter i en vagn och sen har man lasergevär och sitter och sen den ena styr vagnen runt så den andra sitter och skjuter med pistol. Cool. Ja, då ska man skjuta på olika mål och så. Ja, men det kan väl gå att skjuta. Ja. Ja. Så jag vet inte om man kan köra det i det här spelet, men stay true. Ah, yeah. Men soon. I'll be right here. Men det vore coolt om man lagt in det. Jag tror faktiskt det är vi går in och tittar om vi kan köra det. Ja. Det verkar som att man inte kan det va? Nej. Nej. För man kan inte gå in någonstans. Men där. Här går man ut tror jag. Va? Ah, hoppa in här! Jag är här borta. Jag är out of reverse. Ja. Ja. Vi har en guldgrej där som leder oss till rätt ställe. Ja men då sticker vi. Ja, det är lite... Här är ju. Vi gick ihop med att kasta bort men kolla in det här. Men vad är det som säger det? Jag vet inte. Är det den där guldiga? Ja, jag vill gå in här. Vi kör. Attraktion. Ja, det går där. Kommer ni se det? Ska jag trycka någonting? Oh! Var det tänk om vi får åka Astro Ass Blaster. Blast, blast. Ja, den ser jag. Ja, nu kommer vi. Oh, det är jag! Min, vad heter det? Flanerade frisyr. Vad heter det? Flanerade. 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 Flanerade skjortefrisyr. Ja, visst. Oj, vad härligt det ska bli just vad titta. Kul med laddningssekvens. Ja, men visst, det här är det. Det här är, det här är ju, ja. Nej, men som jag sa innan vi började spela så sa jag att det här är gjort för Kinect. Det var ju liksom ett av release-spelen till Kinect. Ja. Så det gick egentligen ut på att man ska röra sig runt i rummet typ och ta tag i saker. Det. Ja, men då så, jag kan vara den som, om inte jag får styra nu så är jag med som ett flygplan. Ja, jag har ingen knä. Jag tror du får styra faktiskt. Jag hoppas det. Vore kul. Som vi är två. Ja! Så nu är vi på en jävla planet här tydligen. Jag ser ut som Laser Game med mina där, lite självlysande. Ja. Det ser jättetufft ut det här. Ja, visst gör det. Jag tror faktiskt jag hade älskat det här om jag var liten. Ja, lätt! Ja, jag tyckte det var skitcoolt. Ja, men hade man varit såhär 6-7 år, det är klart man skulle älska det här liksom. Ja. You have been selected for a mission of utmost. Jag måste kolla om det är Tim Allen sen. Det borde ju stå på IMDb. Att han har gjort Adventures också. Ja. Jag kan hoppa över med den så kan jag säga. Ja, nu får vi köra! Nej, men vad fan. Jag styr sidan. Ja, bra. Okej. Okay. Kan jag skjuta? Jag sköt pengar. Hur rör det då? Jag har den här blåa och du kan styra runt med spaken också. Ja. Och då skjuter man så. Fy fan vad rörigt det var. Jätterörigt. Jesus! Oj!
Så nej, jag flyger inte. Är det mellansekvens? Nej, vi flyger. Men alltså, det är så jävla dålig kamera. X för att ladda om, okej. Vad fan är jag nu då? Vad dumt. Nu går det då! Ja, skjuta Niklas! Skjuta! Reload, reload. Ja. Det är som, nej, men vadå? Jag kan inte reloada. X. X, jag trycker på A! Ja! Skit X på. Ja! För att de hade bytt från PlayStation som var här nere. Ja, det är den som X istället. Men det här är lite som, vad hette det där till PlayStation som kom när det var Reload, Reload? Det var Time... Time Crisis! Time Crisis just var det. Där. Det var kul. Och sen körde jag ett Judge Dredd-spel som var typ också. Och då sa de, Reload! Så det var jätteäckligt. Ja. Var det Sylvester Stallone... Nej. Judge Dredd... Nej. Det var det inte. Nej. Va? En gigantobot? Ja, Zerg Rules. Det är ju Doctor Who. Sikta på armarna? Ja, jag ska sikta. Riktigt dålig animation i det här. Riktigt dålig? Ja, det var ju jättesvårt det där. Men vi är duktiga, vi flyger och skjuter på saker. Vi har ju spelat R-Type som sagt. Ja. Oj, jag gjorde en loop. Jag hade egentligen tänkt att vi bara skulle gå runt på Disneyland och sen skulle jag berätta lite anekdoter om det. Ja, men det, du kan prata om det här också. Ja, så här är det inte när man åker den här åkturen. Nej. Bra, det, här. Ja, det är jävla rörigt alltså. Ja, verkligen. Fattar inte det är så skit, mycket. Men... Och nu är jag borta. Ja, men nu kommer jag. Dunkar. Det är så stela kameranimationer. Men det är okej. Okay. Det är ju bättre än det mesta som kom till Nintendo 64. Ja, verkligen. Det fanns att det är bättre än det mesta som kom till Nintendo 64. Ja, visst. Allt skit som vi fick uppleva när vi var unga. Fy fan, vilken skit. Det var mest sanna som jag hört idag, tror jag. Var det där? Ja. Ja, men det... Åh, oh, jäkla! Nej, ta den, jäkel! Ja, de är samma! Ja, det är bra. Ja, tack. Den här vägen! Flyga! Ja, flugskitar! Ja, de tar det. Ja, vi tar det. Men det är ingen mer liksom, man reloadar och pepprar. Ja, ja, det känns som att man inte ens kan dö liksom. Nej, jag tror inte det, jag flyger in i jättemånga olika. Ja. Jag ska, det var ju, jag ska ta, jag tar och flyger in i någon grotta. Ja, men gör det. Vi ser, där, nej. Och nu ska vi se, om jag tar den här, klippväggen, nej. Nej, det är när det kommer stolpar och så kan jag tänka mig. Nej, så kanske... nej, upp i taket, nej jag kan inte ens åka, man kan baka sidleds. Ja, precis, man kan inte ens åka upp. Nej, nu är jag borta. Nu kommer jag tillbaka. Ja, och du blinkar lite. Ja, jag dog. Ja. Men peppar är allt jag kan. Vad jävlar! Ska jag skjuta Buzz? Ja, jag försöker det. Jag försöker skjuta ner honom. Jag skjuter honom igen. Oj, oj! Nej, för man, när man åker över dem där, då åker han uppåt. Det är faktiskt synd att man måste reloada. Ja. Annars är det väl skitkul att bara peppra allt man har. Nu får vi skjuta dem där och sen är det klart kanske. Ja. Pang, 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 pang. Ska man panga de här? Jag vet inte. Han är på att dra upp luckan nu, tror jag. Jaha, ska vi peppra honom? Ja, vi får peppra och rädda han. Ja, eller monster som kommer. Vi kör. Se fram emot nya Toy Story förresten. Ja, det gör jag! Ja, jag med. Jag blev lite chockad att den redan kommer. Ja, den kommer i sommar i USA. Så nej, jag gissar på att kul. Den kanske kommer till jul i Sverige. Ja. Jag vet inte. Men det ska bli jättekul. Det tar ju alltid så mycket längre tid att ta den till Sverige. Men man ska dubba den hålla på. Ja, jag vet. Jaha, då var det klart. Ja, det är klart. Så vi går... Vi går till parken. Ja, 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 men jag tycker det. Så kul var det. Nej, så jävla skittråkigt! Ja, ja. Men jag är Geil och du är Johan Collin. Ja, det är. Nej, vi måste pipa. Du kan ju inte tänka efteråt. Jag gjorde det! Det är inte dumt likt honom. Jo, men frisyren är lite lik. Ja, det är det faktiskt. Det var det första jag tänkte på faktiskt. Och något trivia om honom var att han hade Rumble West till Nintendo. Åh, ja. Fan vad fränt då. Ja, det var coolt, men den funkar ju inte. Typ. Nej. Eller den rumla gjorde den. Och det är typ som, ni vet, kontroller skakade. Ja, att man tog på sig en stor väst. Ja. Och så hade den olika punkter på axlarna och så ryggen och så. Så gjorde skitont ibland. Så en massagestol. Men den funkar ju otroligt dåligt. Ja. För det var ju inte, så i spelen att... Det var så precis att man kunde skjuta på olika ställen på kroppen. Nej. Man blev ju skjuten och sen bara rumlade. Ja, visst. Och men för det fanns ju typ inga FPS-spel då på konsol. Nej, det gjorde inte. Det var såhär racing-spel och sånt. Ja, vi kör typ RC Pro-Am och sånt där. Ja, och Nintendo kör. Ja, det var ju Nintendo. Ja. Det var ju 8-biten. Ja, men då så. Fan, ful. Tänkte för att han hade det på PlayStation. Ja, jag är skitful. Men hur länge ska vi flyga? Vi ska gå tillbaka till parken Disney nu. Det laddar skitmycket. Nu drar vi. Ja, vi sticker. Här ska vi se vart vi är nu. Nu springer man ut därifrån. Ja. Så längre in här
Här inne har jag och Kim ätit pizza. Oj! Det har vi inte, det var ett pizzaställe, men vi åt sallad gjorde vi. Jaha. Sur. Men ni provade riktigt för lite pizza i USA? Ja, det har vi såklart. Ja, det är bra. I New York så har vi ett ställe som heter Papa John's. Riktigt jävla fin flötpizza. Ja, vad gott. Här är restaurang. Ja. Det heter Pizzaport, ja precis. Pizzaport, ja. Red Rockets Pizzaport. Yay! Så det är så kul att de har gjort exakt som alltså man känner igen sig i sånt här. Ja. Ja, du hittar ju jättebra här i parken. Ja, här borta har vi hittat Nemo och turen. Oh. Då sitter man i en ubåt och åker ner under vattnet. Nej, vad trevligt. Jag tror att den är här borta. Ja, är det snyggt då? Det kanske är... Ja, men det är fint. Så man det åker det under så så är det som... Här ska det vara. Ja, är man under vatten på riktigt? Ja, man är under vatten på riktigt. Nej, man är sant. Det här är ubåten. Ja, vad fin den är. Det finns en vlogg. Det finns en vlogg på min kanal som man kan kunna kolla på. Man vill se när vi åker ur båten. Ja, gör det. Och då har de gjort som ett 3D-film under, så man åker förbi olika hål, om man säger. Där de har liksom det projicerat. Ja, ja, ja. Så det är så riktigt ser ut som 3D-grej och så är jättetrevligt. Så går de igenom historien från Hitta Nemo. Ja. Jättefint. Vi kan gå vidare. Det är en fin historia. Det var faktiskt en av nej. Jag hade gråtit innan det. Turner and Hooch. Men Turner and Hooch! Grät inte Turner. Det krossade mitt hjärta när jag var liten. Det var första gråtfilmen. Ja. Jävla Tom Hanks. Bajade min själ som barn. Ja. Turner. Vad hade du för gråtfilm då? Jag vet inte. Jag tror inte jag grät så mycket när jag var liten till film. Nej, nej. Men det är nu på senare tid. Och det är så typ intro till app till exempel. Ja. Otroligt sorgligt. Ja, visst. Men det var just Hitta Nemo när han håller i honom i slutet så här. Ja, ja, ja. Ja, det krossar mig. Ja, förstår. Satt jag och kollade på D-Vex. Ja, pirat. Piratkopier. Ja, kul. Ja, det här var ju när den kom. Ja. Så det är ju länge sedan. Jag tänkte vi skulle gå till mitt favoritställe på Disneyland som heter Toonland. Vart är jag? Toontown heter det. Toontown, där kommer jag. Och i Toontown, där de gjort det, alltså tänk dig som typ Kalanka ser ut. Alltså den världen, den staden. Nej, vad kul. Och där det är såhär snea byggnader, såhär avrundat. Allt lite såhär svamplikt. Ja, vad roligt. Och den ska vara... Det var det, Askungen. Ja. Åh, Dumbo! Ja. Ja. Undrar om det är ner... Fan, kan det vara? Är det Dumbo? Den kommer ju snart. Tim Burton Dumbo. Den verkar äcklig. Ja, lite snuskig. Ja. Men den är nog trevlig ändå, tror jag. Man går ner här för... Nej, det var inte alls det. Eller får jag gå hitåt då? Ja. Jag tror jag hittar det i alla fall. Ja, men jag tror på dig. Jag springer med här. Utan att springa. Jag hoppar lite. Vad ser landar på någon unge nu? De har en del animatronic-åkturer också på Disneyland. Som en sån här Pirates of the Caribbean. Det är ganska cool. Åh, det är tufft. Då är det animatronic som man åker igenom. Man åker man flyter på båt bara. Ja, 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 ja. Och så nu på senare tid så har de lagt in Johnny Depp som kommer fram. Ja. Man får leta efter, han dyker upp lite var som helst. Jaha. En hologram. Nej, det är docken. Det är animatronics. Ja, jag är animatronics Johnny Depp. Ja. Här är It's a Small Small World. Då har de, man åker, den är typ 15-20 minuter. Och så går det en låt genom hela, och då man hör den här. Nej. Det är någonting skit, jag hoppar det. Nej. It's a small, small world after all. It's a small, small world after all. Är det så att allting är jättelitet? Nej, det är mest att det är en liten värld. Man åker genom alla världsdelar. Jaha. Oj. För att visa att vi är lika allihopa. Här är Toontown. Åh, hurra! Nu hittar jag äntligen hit. Det här känns skitbra. Jag visste att de var längst ner i parken. Ja, ja, ja. Så här... En stor park att springa igenom alltså. Ja, det finns jättemycket att titta på. Och just, alltså, det här i verkligheten det känns så sjukt att komma in i den här stan. För det ser exakt ut så här. Med kullarna i bakgrunden också. Ja, men gud. Och här till vänster har vi Långbens hus, tror jag. Ja, är det deras husvagn? Ja, här är husvagnen. Nej, är det? Ja, det är skitkul. Alltså det här stället skulle jag vilja åka till. Ja, det är så jag jävla fint. Jag älskar de gamla filmerna. Här är Långbens hus. Men titta. Man kan gå in i den här, det kan man... Han har så här stora meloner och så bakom här. Oj, ja, jag ser det. Melon och pumpa. Man kan inte gå in där. Om ni vill se hur det ser ut, då kan ni titta på min vlogg. Ja, för eller åka dit. Ja, eller åka dit själv. Ja, det är skitigt tror jag faktiskt om man ska åka idag. Men imorgon är det billigare. Det gäller att boka för tid. Och flyg till USA på en dag som inte är en semesterdag. Ja, då är det bra. Ja, det är bra. Ja, vad skönt. Det är bara åktur. Alltså, det var Kalle. Tar så lång tid. Var inte han vi skulle få en autograf av? Det var det faktiskt. Vi går fram till och snackar. Ja, kör. Hallå där! Ja. Han är jätteduktig. Han hälsar. Ja, jag skulle aldrig kunna göra det. Inte jag heller. Undrar varför, alltså Kalanka har inga byxor.
Nej. Men efter att han har duschat, då har han handduk som han döljer någonting. Ja. Och det är en ännu värre grej är att han äter anka. De äter ju typ turkey och skit. Liksom. Ja, det gör det. Ja. Så det är en knäpp värld. Ja, det är det. Ja, det går inte riktigt ihop sig. Men nu får vi autograf på Kalle. Perfekt. Han busar lite. Ja, han är dryg. Han är skitstövel. Han har skittråkigt där, tror jag. Ja, det tror jag. Han var så dryg med alla ungar som kom förbi. Jag var han där. Ja, nej. Ja, nej. Ja, men det är hans bil ju! Den här har jag sett ut i. 313, eller vad är det? 3... Det står bara Micke 1. Men den ska ju ha, den har ju en sån här viss nummerplott. Ja, det är 303 eller 333 eller någonting. Men det har varit Kalles hus här då. Ja, hur ser det ut? Finns hans granne? Det här på Mimmi. Det är Mimmi. Är det där? Musses hus då. Musses hus. Musses klubbhus. Tip-top-tip-top-tip-top-tip-top. Skitdåligt. Vad är det här då? Det är Piff och Puff! Ja, där står de ju. Ja, för deras träkoja är här någonstans. Jag och Kim har pussats i den. Ja, här, man går upp här. För man kunde gå upp i den. Och så står man i deras träkoja och så där har jag och Kim pussats. Det är jättefint ju. Chip and Dale. Jag undrar vem han var. Fan bor Kalle då? Nej, han vet inte fan. Han får inte vara med. Va? Var det någon som fes? Det kan vara en trombon också. Jag tror det. Här står det egentligen en bil som jag har suttit i. Ja. Men det var den där Musses bil som stod där borta. Ja. Här, den här bilen här. Ja. Den står egentligen vid bensinstationen. Är det där Kalles då? Så det står 3-1. Kolla på nummerplåten. Ja, just det. Vad hade jag? Baksidan då? Nej. Ingen nummerplåt! Jäkla skitställe! Nej, ja, det här går inte. Därifrån! Oh, he's been good. Kan man inte springa nästan? Det var jättekul att vara i Disneyland. Ja, nu har du varit här. Nu behöver du inte åka hit. Nej, skönt. Ja. Det tar ju typ 12-13 timmar att flyga dit. Ja, jag vet. Skitdrygt, om inte mer. Skitlångt. Och jag har aldrig flygit så långt, faktiskt. Nej. Det längsta jag flyger är till Turkiet. Men vad, när du var inte i... Nej, precis, det var i Tyskland som du var under Gamescom. Ja, där var jag och jobbade för Blizzard. Ja, för jag var där samtidigt nämligen som Niklas. Så vi träffade aldrig varandra. Men det var så jävla sjukt. Men vi var på samma ställe. Ja, jag tror vi träffades en gång. Och då var jag stressad och hade på mig en sån här stor kamera. Och så slog en massa svettiga nördar med. Ja, precis. Usch. Men jag köpte... Nej, det var inte Blizzcon, vad säger jag? Gamescom. Så är jag Blizzcon. Nej, det var jag som sa Blizzard. Ja. Jag var ju där och filmade Overwatch och skit. Ja, precis. Ja. Jag är Dumbo. Ja. Nej, men det var konstigt att vi var på samma ställe men sågs aldrig. Nej, precis. Det slutade med att vi skickade ett par selfies från våra varsina hotell. Ja, från hotellrummet. Hej. Ja. Ja. Ja, det var ju här igen. Ja, jag tänkte vi skulle springa in till cowboy-stället. Ska se, det här är nog... Är det där Nintendo-spelet bygger på? Det gamla? Ja... Vad fan heter det? Gunsmoke? Nej. När man var en liten cowboy som sprang runt med långben och sånt där. Jättegammal. Det hette ju något sånt här Disney... Eller Adventureland eller sånt. Ja, något sånt. Ja. Det är hon. Ja, det är Jessie. Ja. Ja, precis. Här är cowboystan. Jättefint. Äta cowboygrejer och rida på hästar. Ja, och så sjukt mycket turister. Ja. Ja. Nej, men det är så främt. För det finns ju cowboystad och sen finns det så här arabstad kan man säga. Jaha. Och sen finns det... Ja, typ Aladdin. Ja, precis. Ja. Det är baserat på Aladdin. Så ja. Det är skitkul. De här fina kringeltonen och sånt. Ja. Där är jag och Kim äter buffé. Ja, men va? Oh. Har någon pannkaka? Nej, jag tror inte det. Här framme så är det precis, det är en ångbåt här. Här framme stod jag och pratade med någon gubbe som sa att han åker dit varje månad. Va? Ja, nej, han var pensionär. Och han gillade att åka hit med sin fru, så de var här varje månad. Du, det är inte ett pjåkigt liv faktiskt. Man kan ju köpa årskort och på Disneyland. Har man slitit hela livet så är man fan värd. Ja! Ja, man är värd. Lätt! Ja. Här har vi ätit sån här... corn dog, vet du det? Corn dog. Oh, ja. En riktig amerikansk corn dog. Superamerikansk. Ja. Men hur är det de gör dem? Det är typ friterat. Det är någon smet runt korven. Det smet runt korven. Ja. Men inte hela korven va? Den sticker ut. Ja, det är som den pinne i en korv. Det är sån, den som är brun. Ja, precis. Ja. Pinne i en korv och sen frityrsmet runt hela skiten. Det är sån här grej jag egentligen hade velat provat. Ja, men det är så sjukt. Det var inte så jättegott. Nej, jag förstår. Men det var skitäckligt. Här har vi Pirates of the Caribbean. Ja, jag tycker inte om dem. Här nere, här gick vi i kö, runt såhär. Åh, herregud. En massa anekdoter. Jättemycket, anekdotar du där. Här är New Orleans. Nej, vad kul, det är grodan. Här är jag, grodan. Det finns en restaurang här inne som
när man går in där så har de byggt upp som en natthimmel. Ja. Och sen åker det båtar från Pirates of the Caribbean. Ja. Men det känns som att det liksom är längs en flod. Alltså, eftersom man sitter på en restaurang. Ja, så vad trevligt. Så det är syscher och skit som håller på att spela. Ja, det är ju jättetrevligt. Det är som... Ja, där är hon ju, prinsessan och grodan. Ja, precis! Den är så sjukt bra, den filmen. Fy fan vad bra den. Ja. Ja. Finns krokodilen här då? Nej, jag vet inte. Han som spelar en trumpet, eller vad säger. Ja, det gör han. Eller gör han. Nu är det trumpet. Ska jag spela för den som är... Det här är Spökhuset. Med en film med... Är det Ghost House? Nej, Monster House. Nej. Mansion, Monster Mansion. Eddie Murphy gjorde en film baserad på det i alla fall. Ja, nej. Ja. Ja. Men det Spökhuset är ganska roligt. Men det var väl på hans riktigt dalperiod. Ja, det var det. Ja, precis. Allt han gjorde var skit. Men det är jättekul, jag tror vi får avsluta. Men vi har gått runt en del på och det sista jag gjorde var att snacka skit om Ed Murphy. Förlåt mig. Nej, men det är ju Nadine Björnen från så här jättegamla Disney-filmer. Ja, det måste det vara. Ja, jättefint. Ja, då har vi varit på Disney. Ja, vad trevligt vi har haft det. Ja, jag tycker det var en riktigt rolig dag. Jag har mest sprungit med dig. Ja, du har inte styrt skit. Nej, jag kan hoppa lite. Hungry Bear Restaurant. Ja, jag hoppar in på honom. Här har vi en till sån här klassisk Disney-räv. Ja, precis, men det är samma film tror jag. Ja. Bror Räv, aha. Bror Räv. Ja, du ska sluta. Ja, jag skiter i det. Tack för att ni. Ja, det var jättetrevligt. Jag kunde gå in till Nalle Pu. Ja. Om ni gillar det så får ni gärna tumma upp det. Vi kommer nog inte att spela det här igen. Jag ser bara, Nasse! Jag såg precis Nalle Pu på Netflix. Det var så jävla bra. Nalle Pus nya äventyr i Sju mila skogen. Nya äventyr? Ja, den kom 2011. Jaha. Den är jättebra. Cool. Ja. Så titta på den så ses vi nästa vecka. Hej då!